Hej! Nu är jag i Övertorneå och jag hälsar på en kompis. Och nu på kvällen 20:20 så bestämde vi oss för att ta en cykeltur. För att ta lite bilder på den här fina kvällen. Och jag packade cykelkorgen med systemkamera och vidvinkelzoom. Sen har jag med telen också, men jag tror inte att jag kommer använda den. Men jag tänkte att ni får hänga med på den här cykelturen. Vi har kommit fram till ett vattendrag nu och det är så otroligt fint med moln och solen som håller på att gå ner. Och just nu fotar jag i medljus, så jag har sjön här i bakgrunden och sen lite moln och sen i den riktningen så går solen ner. Och det är jättefint och jag kör med vidvinkelzoom och får med sjön och berg i bakgrunden och det är helt, helt underbart. Förutom då knotten som biter den, men det är sjukt fint och härligt ändå. När jag fotar de här bilderna vid sjön och har bergen i bakgrunden så vill jag inte ha ett jättekort skärpedjup. Så jag har en bländare på 5. Och sen är en slutartid på en 1/80 sekund och ISO på 200. Och jag tycker att det blir super bra. För då får man med dels detaljer i förgrunden och man får med färgerna i molnen. Som kanske inte riktigt syns rättvisa här på film. Men så här blir bilderna. Ni som har sett mina andra så här, fotoutflyktsvideor vet ju att jag gillar att ha en väg eller någonting som leder blicken in i bilden. Och det är precis det som är här, vattnet får jag in och leder blicken in i bilden. Och det är så fint. Så att jag försöker få med vattnet i ena hörnet och sen att det fortsätter ut i oändligheten. Så här blir bilden. Här nere vid vattenlinjen så kommer man jättenära vattnet. Så att jag får verkligen vattnet precis i grodperspektiv, vilket jag gillar. Och jag bytte även till min telezoom för att kunna isolera vissa detaljer lite mer. Som lite grässtrån i vattnet och stenar. Så här är resultatet från den här platsen. Vi känner oss ganska klara med bilderna och det har blivit jättemycket bra bilder, vilket inte är så konstigt när det är så otroligt fint ute. Men vi känner att vi är nöjda med bilderna som jag sa och vi är lite trötta på myggen och knotten, så vi ska fara hemåt och ta en lugn filmkväll. Så jag säger hej då och om ni gillar den här videon så får ni jättegärna trycka tummen upp. Kommentera gärna om ni har något att skriva och tryck på prenumerera-knappen om du inte redan prenumererar. Du får det så bra. Hej då!